Uppskattningsvis har Facebook ungefär 1,5 miljard aktiva användare och Twitter ungefär 320 miljoner aktiva användare. Att det är så olika många tror jag beror på att olika många människor är olika intresserade av olika koncept. Det går att följa folk på Facebook precis som man följer folk på Twitter, men konceptet med Facebook är mer åt nätverkande, man ska vara vänner. Det går att skapa diskussionsgrupper, men egentligen så handlar det mesta om lifestyling. Man ska ta kort på maten, visa semesterbilder eller kommentera vädret. Twitter å andra sidan handlar mer om det fria ordet. Att kunna säga vad som helst till vem som helst, att kunna prata med makthavare, journalister, kändisar, vetenskapsmän och så vidare. Att maktstrukturer plattas ut och att alla kan prata med varandra är både tjusningen med Twitter och vad jag förmodar den underliggande anledningen till att hundratals miljoner människor är aktiva där. Men det är också det som gör att inte alla är intresserade. Hur många gånger har inte någon, ofta politiker eller nybakad journalist, skrivit något dumt på Twitter för att sedan radera sitt användarkonto i förskräckelse när det visar sig att allmänheten kunde svara? Hur många gånger har inte Twitter varit den infrastruktur som används för näthat? Så kanske är tanken på en plats där man fritt kan dela tankar och idéer som inte attraherar fler användare än 300 miljoner. Twitter löser det här genom att sätta trollpoäng på sina konton. Enligt vissa kriterier bedömer man vilka användare som är att betrakta som ett problem för plattformens tillväxt. De här ger man mindre synlighet i olika flöden. Och på så vis ska man tillrättalägga samtalen på plattformen så att det blir mer likt Facebook, som har många fler användare. Men då finns ju redan Facebook. Det kanske rent av är så att en viss nivå av näthat är någonting man måste räkna med för en plattform där ordet är fritt. Och jag hoppas att den plattformen även i framtiden, Twitter eller ej, kommer vara en blandning av olika människor, olika tankar och idéer.